den grabben. Den är fett nice. Fy fan vad gött. God morgon, god middag, god kväll. För dig som har faktiskt varit uppe lite längre. Ja. Jag gick upp 11 för en halvtimme sen och det syns. Så jag tycker vi gör så här. Ah, mycket bättre. Du ska kolla upp din säng för du har fan konstant ont i huvudet. Ja, alltså jag har redan läsglasögon men jag tror inte de funkar så bra för mig. Jag tror jag behöver nya. Det är nog 2 år sedan jag gjorde en synundersökning sist. Gud. Svalde mitt tugga. Ja, så du ska kolla upp din syn. Ja. För att du är blind. Jag ligger lite blä. Nej, alltså jag ser inte dåligt. Du är blind. Jag har bara brytningsfel. Ja, på svenska i så fall. Och sen ska vi åka till Biltema för det är någon jävla idiot som har gått och tagit, ja inte sönder, men gjort punka på varenda cykel på hela området, nästan. Ser du detta så är du helt bantad i huvudet. Fucking idiot! Why you do this to me? Du skyller henne pengar för nu måste vi fixa det här jävla däcket. Så du kan swisha till det här numret. Lägenheten ser ut som ett bombnedslag, men det är ingenting för vi jobbar nä. När fan ska vi ha tid till att städa på vardagen? Jag rapade samtidigt som du pratade. Varför gjorde du det då? För att jag drack energidricka. Nej! Vad gör du? Nej, jag trodde du skulle paja mitt smink. Nej, jag pajar ingenting. Jag förbättrar. Oj! Fy fan vad gott. Ja, nu är vi på Eurostop. Låste du? Ja, jag låste. Hon litar aldrig på mig. Jaha. Ser du fram emot att få konstatera de papper att du är blind? Jag ligger lite blä. Nej, men jag är ju inte blind. Hon är blind. I'm fucking smacked. Don't know where I'm at. All I know is that I'm a pound of 30 rack. Till I'm motherfucking blacked. Yeah, that's a fact. Got the... Är du blind? Jag vet inte. Du ska in och kolla en gång till. Ja. Okej, okay. Lycka till gumman. Tack. Red house packed while I'm grabbing on some ass. No one's loving messy. They got the best weed. And all the nosebleeds cause they love the party. Then out to see you. Yo! Nu är det så att hon var inte blind. Hon ser faktiskt. Ja, vi kommer fram till att jag är inte blind utan det är bara mina ögon som är tröga. Fan vad ful du ser ut i den där... Vad är de? Metall... Vad fan säger du? Jag är Einstein. Ja, nej i alla fall så att jag är inte blind. Han sa jag ser inte ens dåligt. Det handlar bara om att mina ögon jobbar för långsamt helt enkelt. Ja, du är för långsam helt enkelt. Mina ögon är efterblivna. Hennes bil tog typ en 40 minuter nästan. Ja. Sen åkte vi direkt till Biltema, fixade en slang. Nu ska vi fixa coils till min e-cigarettapparat. Och sen efter det så hoppas vi på att de ringer henne så vi kan hämta hennes glasögon igen. Nej, smsa. Så nu under tiden vi är där så hoppas vi på att hon får ett sms så vi kan åka tillbaka, hämta hennes glasögon och sen åka hem eller göra någonting. Och sen får vi se vad som händer, så nu kör vi. Rabba på! Skynda nu! Sådär, nu är vi i ett parkeringshus. Hon ska kolla på ett armband i stan, så det är ungefär det vi håller på med nu. Traskar in till stan. Åh, herregud vad ljus. They got the cold brews. So many babes too. Man, you got a boo blues. He's scared with life. Sådär, det var en kort cinematic. Här har du den. Oj, vad kan det vara? Väldigt stor påse för en liten grej. För den här. Är du nöjd? Ja, den är jättefin, så ni får se den sen. It's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Sådär, nu är vi på Bimonsson och jag tänker faktiskt testköra en bil idag. Men jag vet inte vilken. Vi får se vilken det blir. Och med gud! Du förstör min vlogg! Så nu tycker jag bara att vi går in och ser om bilen är där. Åh, hade någon som smär. Vi kör nu. Okej, det här är en väldigt fin bil. Kan det här bli min nya bil? Åh, oh, det är läskigt. Oj, bromsarna tar som fan. Shit! Ja, men helvete. Jävlar vad den går. Vi ska köra snyggt montage för er snart. När ni får se bilen så...
tycker vi kör igång. Just let your mind loose from the new stock, drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm too punk, yeah. Getting caught with a few thoughts, cause I'm too to lost. Off the speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so every... Riktigt jävla bra. Alltså jämfört med min så är den nu den bästa jag någonsin använt. Vänta lite. Den är fan skitskön att köra. De där fälgarna är ju fan att leka med. Kort och gott, det är en riktigt skön bil. Tack så fan bil Månsson för att ni lät mig så här testköra den. Alltså den är väldigt snygg igen. Så vi kör tillbaka och lämnar in den igen. Fy fan alltså. Nu är ni POV. Jag har aldrig haft eller kört en bil med sånt här. Och det är riktigt tufft. Det är som att sitta i en rymdfarkost. Vänta. Men ja, den är jävligt snygg, så det tycker jag vi bara kör. Ja. Och så ses vi sen. Vi kör. Så nu sitter jag i min bil. Den suger, hatar den. Den jämfört med den bilen som jag precis körde så är den här bilen skit. Men nu kommer hon där. Och vi ska åka till Mediamarkt ännu en gång. Hon har min tröja! Åh, gå in och köp jag kläder på. Så nu ska vi åka och fixa din dator ännu en gång. Som ni vet om ni har sett de här andra videorna. Ja. Så, okej, nu kör vi. Sådär ja. Nu är vi på väg och snart webbhallen. Och vi hoppas att datorn inte hänger med oss hem. För att vi vill inte ha den längre. Hon har redan köpt en ny dator. Vi behöver inte två. Men om de nu inte vill häva köpet så kommer hon antagligen sälja datorn. Så är ni sugna på att slösa lite pengar, kommentera, skriv till mig på Instagram eller henne så löser vi problemet. Så nu håller vi tummarna och så kör vi. Surprise motherfucker. Surprise motherfucker. Some fries motherfucker. Den jävlen hängde med oss hem. Seriöst? Seriöst, det här håller inte. Är du sugen på en ny dator som är helt åtställd? Alltså från grund och botten, det är helt nya grejer. Det finns inte en del som är samma i den datorn längre. Why? Why you do this to me? Vill du köpa den? Skriv till mig på Instagram. Så ja, det var den jävla trippen där. Det var ju jävligt tokigt. Värt. Nej, inte riktigt. Tack, webbhallen. Jävla pass. Sådär ja, äntligen hemma. Försökte fixa hennes cykel. Alltså det är helt omöjligt. Tog typ en timme bara för av däcket och i med slangen. Det gick inte heller knappt. Sen så när jag väl fick på den jävla slangen och hon hjälpte till. Så ville inte slangen blåsa upp sig hela vägen. Så nu är det liksom glapp med allting. Så vi försöker göra det en annan dag istället. För att jag orkar seriöst inte. Så vi käkade lite pizza, vi käkade lite kebab. Kollade på någon film animerade bebisar. När vi var på världen så var vi inne och köpte en massa grejer till en annan grej. Så ni får se någon annan dag. LED-ballongen. Det är ju tufft som helst. Så jag vet inte riktigt hur det funkar. Men jag tänkte att jag tar ut en och så får ni se hur de ser ut. Säg en färg. Du också. Blå. Vi kör dem så här lite då. Wow, shit. Jag fattar inte. Vad gör du? Jag vill inte starta den. Okej, okay. Det kan både gå bra och dåligt, men enligt Evelina så ska man bryta den här i, eller? Nej, men alltså om du känner på den här. Ja, det är en lampa där. Jag tror man ska vrida på den. Ja, men gör inte det på den då. Ja, alltså... Men va? Vad var det? Jag blinkar ju! Nej! Ja! Nej! Ja! Eller? Nej, den har... Jag vet inte hur jag gjorde. Hej! Nej, vad dumt! Vad sökte du med? Du ska bara ta den och vrida på den tiden. Jag tar en gul och ser om vi kan få igång denna. Också. Alltså shit, mina läppar! Så! Lås upp dig nu!
Alltså, det här var nog fan tuffaste bloggen jag någonsin köpt. Ja, faktiskt. Aj! Kolla vad tufft! Aj då. Så ja, det här var de här ballongerna. Ifall ni vill ha det här till era kalas så är det bara att... Oh! De heter LED-ballonger. Alltså fan vad tufft! Tänk att fylla ett helt jävla rum med de här. Så Pandora, ser du detta så är det bara att skicka det till mig så lovar jag att jag fyller hela rummet med de här ballongerna. Nej men alltså, de här var faktiskt... Boom, headshot! Rakt i huvudet, vad i helvete! Nej, alltså de här, det här var lätt de tuffaste ballongerna. Ja. Mm. Så ja. Sådär, det var den dagen. Hoppas ni tyckte om den lika mycket som mig och hon. För att jag personligen tyckte det var skitkul att köra den andra bilen. Medan min bil sög. Så ni får det skitbra tills nästa video kommer upp och så... Peace out! I'm just fucking lit, man. I'm just fucking lit. Drink a bottle of this shit, man. Bottle of this shit. I'm about to write a hit, man. I'm about to write a hit. No, I'm never...